I Word finns det rubrikmallar som jag kan använda mig av för att markera mina egna rubriker. Jag markerar det som jag vill ha som rubrik och väljer om det ska vara en rubrik 1, 2, 3 eller 4. På så vis går jag igenom hela mitt dokument. Till vänster kan jag se hur mina rubriker byggs upp till en innehållsförteckning som jag kan navigera mellan.